Det är klara. Vet inte, det har blivit en samhällsgrej, en trygg plats för folk att vara på. You don't need to be in a very good social spot or something, like, oh, you need to have a very good job or a lot of friends or whatever. No, no, everybody is accepted here. It doesn't matter where you come from. Det är många spännande människor från många ställen i världen. Vad det är väl ett, ja, vi kan väl gå tillbaka då för 2 år sedan egentligen, när det hela grundades, var ju i en februari tror jag, för 2 år sedan. För vi såg att bordtennismiljön ökade så mycket och jag och en kille som heter Grälls Eriksson förstod att det betydde mycket och inte minst för oss själva. Så vi startade den här föreningen och fick jobba med kommunen och så kände vi att Schous plats var miljön för oss. Så då hade vi väl 4 bord för 2 år sedan då när pandemin kom då dessvärre i mars. Så hade vi väl 4 eller 5 bord här. Och vad det har betytt för mig, utan att slå till ping pong under pandemin så har det varit tungt. Och jag tror det har varit tungt för många. Anders, dette her er Alvar, nyeste medlemme i bordtennismiljøet på Schous. Jeg har bodd her i 18 år, og så begynte jeg å spille når de satt ut bord her. Begynte egentlig bare med at en kompis som jeg kjøpte var vår nye rekkert da. Jeg hadde noen sånne gamle 90-tallsrekkerter, var liggende, ikke var noe sprett eller noen ting da. Litt sånn her greia her. Kjøpte litt ordentlig rekkerter, og så bare ble vi bitt av basilen da, så begynte å spille. I'm Anna. I came from the Netherlands. I was very much in love, and then I got a job here, and everything looked very good. I was not living in the area around, and then everything, the corona came, and everything did boom. Everything was gone. And I noticed, especially in the corona times, there was not a lot. I didn't have a network yet. I didn't have friends. I didn't have a community. And then I got very depressed. It was a very bad time. I was moving, and there this was this weird guy, older man, Naka. And he said to me, like, you can't stay in the apartment. It's summer. You should get out. And I'm like, yeah, I don't really have a place to go. I don't know anybody. So, yeah, you should come to the park. You should play ping pong. And I was ping pong. Ping pong for me was always something like from the camping and not something serious, a bit like mini golf, and I was like, I never did it. So I went over, and then first I just went over here to just have a place to go. And if I wanted to go home, I could just go home. And then there were all these different kind of people who then took me in the group. En utfordring er jo at folk utenfor kommer og ser at her er det folk som drikker litt øl og sånn, og så da tenker de at det er et fint sted å komme og selge andre ting da. Så må man liksom aktivt gå og jage dem bort, så ikke de liksom blir et sted hvor det er masse drug dealings liksom. Said that authorities, for example, they don't maybe always see how important this community is. They see somebody with mental issues here, they see homeless people, and they think like, oh, get them out of the street view. And that's such a pity because it's so much more and it's so important for the people. People, that, different kind of people or maybe a bit of outliers of society, they won't vanish if you close the place. Vi satt ju här i möte med kommunpolitikerna faktiskt exakt här. Om platsen ska byggas om.
eller inte. Vi ritade skisser hur vi också tyckte, för det, liksom, det gör absolut ingenting att det är barnpark runt omkring. Det får bara pingismiljön till att bli bättre, tycker jag. Jag är helt upptatt egentligen också att ha med han lite här också för att hålla det ändå lite mer barnvänligt. Men det händer ju att folk är överstadigt berusade här nere och det är offentligt sted, så det ska inte vara så. Tänk att se barn springande i någon klätterställning och någon spelar schack på ett bord och någon spelar backgammon eller någon spelar fotboll eller kastar en basketboll. Det hade jag gärna sett framför mig. Plötsligt så är det folk som är bevisstlösa här då. Så kommer ambulansen och så. Det är inte så kosligt. Men det är klart det har varit lite drama. Polis har varit där, ambulans har varit där. För det är klart att det kommer miljöer, nu ska vi inte nämna några gator, men kan lika väl göra det, från Brugata upp emellanåt också, vill sitta på bänken. Och det vet väl alla, och det får aldrig vara narkotika på det sättet, definitivt inte. Sitt och ta din pilsner, respektera de som spelar pingis, ingen rasism och ingen våld. Men det är klart, det går inte att ljuga om att det kan bli väldigt högt i tak ibland. Om du umgåtts i 13 timmar och så. Några öl innanför västen på folk. Men det är lite jag som brukar säga till då. Och brukar faktiskt kunna prata med den här rösten och säga till. På grund av att de vet vem jag är. Så vi var väl egentligen i runda slänga 50 personer var dag under pandemin. Och då började vi fundera på turneringar och då gjorde vi vår första turnering i maj. Där vi också då fick in sponsorer. För mat och dryckvaror stod ju stilla så det var ju lätt att få in sponsorer på det. Det är ju ideellt, det är ju ingenting som finns pengar i på något sätt. Nu blir det svårt att få stött från kommunen detta året. Dessvärre fick jag besked om igår. För de tycker lite för få folk är ner och spelar på Grönland som de då har investerat i 5 bord på Grönland. Och det kan jag förstå kommunen. Men det är svårt för mig och Grälls och Åsmund och Anders att aktiveras. Och Anders har barn och Grälls har jobb. Så det kan jag förstå. Det kanske ändrat sig lite för det var en otrolig gemenskap just under pandemin. Kanske dels för att folk satt väldigt ensamma hemma. Så när du kom dit ner så blev det var mer klämmar kanske. Så vi har blivit vänner. Det var ju några som inte pratade med varandra i starten så där, för det var ju, som jag har sagt, 30 olika nationaliteter och generationer och folk har varit med om ting och tang innan i livet, så men nu känner vi varandra. På gott och ont, kanske. Tog hun med på, da var det jo ikke så stort miljø her da, men tok hun med til Sofina-parken. Kanskje på andre tredje date. Så han at han friade vid borden en dag? Nej, vi fixade det för han satte upp någon stolpe med blomster och grejer och vi andra visste ju om det. Sen skulle det då 70 personer vara tyst när damen kom. Så. Men det lyckades med. Så han bara ställde sig och spelade. Hon förstod ingenting. Och så la han ringen på bordet. Så det var en fin dag. Alltså det var ju väldigt många som blev berörda av coronapandemin. Som missade jobber och inte hade jobb och sånt. Och då hade det att gå till och det är folk som man känner och som är samman.
Det er veldig fint. Og dette var et sånt sted, da. Hva skal man gjøre hvis man har mistet jobben sin og sitter hjemme, da? Man må gjøre noe. I didn't have a job to go to. And then I noticed I started to clear up a bit. And then I also noticed that there were a lot of people over here with their own challenges. It's a very mixed group. Some people have jobs, some people don't. Some people have addiction problems, some don't. Some are very introvert, the other ones are very extrovert. And once in a while we see somebody dropping in again and you see them sitting at the side alone. And it's always very nice that then you go over there or other people go over there like, hey, do you want to play some ping pong? And that can be sometimes enough for somebody who's in a bad place in their life to just be seen. It's a fundamental thing we need. If you're homeless or if you have a great career, if you are CEO or if you clean the garbage or whatever, everybody's very respected here. And that's what I like a lot from this community. And I think it's very healing for the people around. Because to be honest, I think a lot of people over here, if they had a better place to go, they would go there. But this is their place. Otherwise, they would end up alone on the streets or in their apartments. So I think this is a very important place for communities. And not everybody sees that because sometimes people only see, oh, people drinking beer or people smoking or people making noise. And I think that's a bit short-minded because if you would be here, you would see that it's actually really important for the people over here to be part of this group. Be part of something. We are group animals, right? We shouldn't be alone. Det finns ju många incidenter där vi har hjälpt varandra, så det är klart att ekonomin och så för folk under vissa tider går ju upp och ner. Alla lånar lite någon krona till varandra, eller är det någon som inte är så... Alla ska ha mat på bordet i alla fall där borta. Så det finns många, många sådana ting där vi... Jag kan nog säga själv, när det var lite struligt, att utan pingisen så hade jag... Jag vet inte vad jag hade gjort en stund. Och jag tror många med mig, rent ekonomiskt, kommer tillbaka till pandemin när ni stoppade med lönen och om du skulle få dagpengar eller inte, så lejen skulle betalas. Jag tror många kunde leva på att gå ner till pingisen. Alltså det blir som ett samhälle, ett litet samhälle. Så det är genuint. Jag har lagt ner åtaliga timmar på att få till detta, det lovar jag. Men samtidigt är det ju fantastiskt kul att få att jobba med också. Så var man än går nu i Oslo, om jag är ute på bar, en gammal bartender och jobbat i restaurang i Oslo i 20 år tror jag. Så pratar de om Oslo Street Ping Pong. Alltså det har spridit sig så folk, wow. Vad är det ni har lyckats med?